Enligt den svenska tsunamipolisen omkom Jaidi i tsunami. Men de hade jävligt fel. Erik var ju ytterst ansvarig för tsunamigruppen och deras arbete. Vi skulle ju för fan behöva få fram det där DNA-svaret. Det skickade jag idag till er utredningsledare. Vad heter hon? Hon heter Vass. Det går ett rykte om att Bäckström stal konst från en brottsplats, att Severin var med. Det var en handfull människor här i huset som visste att vi skulle slå till igår kväll. Du menar att någon har läckt härifrån? Du är suspenderad med omedelbar verkan. Släpp! Försvinn! Vi kanske ska rymma. Nej, rymma. Det går inte. Jag har gjort inbrott. Hallå! Stanna! Nu kommer de! Edvin! Hallå? Edvin! Är du kvar? Vad fan är det som händer? Edvin, vad tog du vägen? Hallå? Hallå? Nej, sluta vad jag... Aj! Min pappa spelar biljard här. Jag vill inte döda min pappa spelar biljard. Jag vill inte döda min pappa spelar biljard. Vänta, ja, okej, jag fattar. Jag tror jag vet vad han är. Här, ta höger här framme. Nej! Nej! Hjälp! Där inne, biljarden. Stanna här, stanna. Edvin! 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 Här. Edvin! Hallå, hej! Vad är det som har hänt? Är det någon som har gjort illa? Grabben? Nej, jag är okej, men... Jaha, men det där. Skit i det där. Det kan hända vem som helst. Vad vet du vilka det var? Vad fan, de har ju skrämt skiten ur honom här. Ska vi åka hem och så får du berätta på vägen? Blir bra? Ja. Strunt i det där nu. Hackfinns kontor. Varför bröt du dig in där? För att jag såg en bild på Bullens pilsnerkorv på era spaningstavla. Och bredvid så var det ett foto på Hackvin. Han har berättat att när han var liten brukade han leka skattjakt med Bullens pilsnerkorv på Ofärdsön. Och jag tänkte att han kan ha gömt burken i jordkällaren. Och jag tror han har gömt kroppen där också. Och så hittade jag en gammal konservöppnare på hans kontor. En konservöppnare. Fortsätt. Ja, och ett foto på Hackvin och en asiatisk kvinna. Jag tror det är ID. Vad har du fotona? I ryggsäcken. Tom föraren tog. Ja, fan också. Ja, Men det gör ingenting, Edvin. för att jag tog bilder på dem. På fotona? Mm. Det var smart gjort. Ja, mästerdetektiven. Vilka är det där? Titta på nästa. Så Hackvin kände ID. Så när han fattade vad du hade hittat så fick han panik och så gav han sig på dig.
Men vet vi att det var han som körde bilen då? Snart vet vi det, för att Edvin snappade upp halva registreringsnumret. Bra. Då ringer jag Olsson och ber honom söka efter bilägarna. Och så tar vi in Hackvin på förhör med en jävla fart. Gör vi? Ja, men det är väl klart som fan. Han verkar vara den enda som har känt till den där hemliga jordkällan och Edvin har ju knutit honom till fyndplatsen. Du glömmer en sak. Vad fan skulle det vara? Du är satt ur tjänst. Tack. Vänta med att tacka till jag får tag i svinen. Hej då, Edvin. Hej då. Fråga åt nu, grabben. Du, jag måste ta hand om en leverans imorgon. Så skulle Edvin kunna vara med dig då. Så slipper han vara ensam. Absolut, inga bekymmer. Han är alltid välkommen. Ja, tack. Ja, men då får du väl se till att häva min avstängning då. Varför det? Det är ju Toivonens beslut, inte mitt. Nej, men då får du för fan göra det till ditt. Eller tycker du att jag ska visa honom det här? DNA-analysen som du tydligen glömde att berätta om. Hur har du fått tag på den? Ja, du kan ju berätta när vi går upp och snackar med Toivonen om det här. Nej, men vad sägs om att visa Toivonen det här istället? Vad fan är det för märkvärdigt med det där? Du skulle ta fingeravtryck. Jaha, skulle du ta fingeravtryck på dem där också? Ljusstakarna? Vad tror du rubriken blir? TV-stjärnan från spaning visar sig vara konsttjuv. Du, vare sig jag är avstängd eller inte så får du fan i mig ta in Hackvin till förhör. Ja, det ska jag göra. Och så fort Daniel jag kan. Jonsson också. För bedrägeri. Ja, och du håller dig borta från min utredning. Ja, om du håller mig informerad. Så, bra. Då har vi en deal. Byta. Så du extra knäcker som konsttjuv? Jag råkade höra dig och Vass igår. Ja, men man kan ju för fan inte stjäla ifrån en tjuv. Fredrik Djupbesen satte det där inbrottet helt själv. Han får sina bilar stulna och frugans juveler. Sen snor han försäkringsbolaget på några miljoner samtidigt som han köper tillbaka skiten för en struntsumma. Det låter som om du gav honom vad han förtjänade. Ja, det tycker jag nog att man kan säga. Då tycker jag också det. Vad tror du om att krypa ner en stund innan lunch? Det låter underbart, men det är bara ett problem. Jag måste jobba. Nej, men skit i det nu. Nej, jag måste. Stig in. Så. Välkommen till mitt nya kontor. Ja, fuck you. Du ser min karriär går spikrad. Ja, det här får gå lite fort nu. Vad gör ni? Det här är my bad. Jag behövde hjälp med regnummer och sånt och Olsson är mycket bättre på inre spaning. Så. Jaha, vad gav det då? Med hjälp av halva regnumret och bilmärket så sammankörde jag Han har suttit upp hela natten. alla övervakningsfilmer från adresserna som Edvin uppgav. Och ägaren är en 41-årig man vid namn... Ska vi se. Olof Hansson. Är du säker på det? Ja. Ja, vi ses på morgonmötet snart då. Yes. Och du också, Olsson. Okej. Om ni inte tycker att vi ska träffas här inne istället, allihopa. Olof Hansson står som ägare på den och 53 andra bilar.
Han En klassisk målvaktsjävel, ja. Får vi hoppas på en annan koppling till Hackfin. Ja, men ta in honom på förhör bara. Vi måste ha mer på honom. Ja, innan han ger sig på någon annan 9-åring, dit du vill komma. Kom ihåg, vi gör som jag säger nu. Vad händer? Jag måste också iväg och jobba. Jag ska iväg och gripa en jävla mördare. Nej. Går bra. Ja, Välkommen tillbaka. tack. Så, då har vi slutligen fått bekräftat av NFC. Det är Jaidi som hittats på Ofärdsön. Yeah. Vänta, vadå? DNA-proverna från Thailand då? Vad hände med... Är de fake eller? Han lurade tsunamipolisen med hårstrån från diadiskan och lite saliv från en tandborste som hade klarat sig i en necessär. Ja, och för det kommer de ansvariga få skämmas så länge de lever. Nu ska vi fokusera på den som utförde bedrägeriet. Det är Daniel Jonsson. Jag vill ta in honom på förhör. Bra idé, men han är tyvärr på tjänsteresa i Litauen. Ja, men vi har kontakt med hans syster Sara Jonsson som är på besök hos Daniels styvpappa Sven-Erik. Som ligger för döden. Ja, han kommer dö. Men de har båda gått med på att höras. Tar du det då? Med Olsson. Ja, ja. Så hur går det med sökandet efter misstänkta boende kring Mälaren då? Det är som att hitta rätt nål i en stack med nålar. Ja, men du får ju fokusera på dem i tidigare domar. Det gör jag. Men öarna har gott om dömda. Bäckström. Är det någon som vet när han dyker upp igen då? Det är ingen som vet. Hörrni, jag sätter på en kanna, va? Gör det. Är det någon som vet vad han har gjort då? Nej. Ja, okej. Ja, hej. Nej, de har följt Boris i över ett dygn nu. Han gör ingenting. Allra minst träffar han ju Sarm. Vi får hitta en ny ingång. Det finns inte någon annan idiot vi kan följa efter. Här har vi kanske en. Du, det kan hända att jag blir lite sen ikväll. Okej. Jag tänkte om du kan ta den här. Om du inte har andra planer för kvällen. Nej. Så vi ses ikväll. Ja. Kan du ta den här? Du håller den bara mot... Kom, jag visar. Så, du håller den här bara. Så slår larmet av och sen så är dörren öppen. Tack. Vi ses. Ses vi sen. Glömde du något? Va? Nej. Men pappa sa att jag skulle vara här idag. Eller ska du iväg någonstans? Nej, tydligen inte. Varför kan inte jag följa med till scoutgården? Ja, jag vet vilken buss man tar. Nej, men jag kan inte ta med dig när jag ska konfrontera en misstänkt mördare. När ska du göra det istället då? Jag får göra det en annan dag helt enkelt när det passar bättre. Du lovade pappa att du skulle få fast kidnapparen. Ja, men jag kan inte utsätta dig för fara, Edvin. Men vi två är de enda som kan lösa det här. Det var vad du sa. Du och jag. Om vi gör det här, får du lova mig en sak. Att du inte snackar så mycket. Nej. Vi ska inte ut på någon jävla hajk, det vet du va? Nej. Tjena. Vad ska du? Jag ska upp igen. Hur har du fixat det? Vass. Har hon hjälpt dig?
Jag hjälpte henne. Ska se. Du kanske vill ha det här? Ja. Okej. Då säger vi så. Ha det bra. Hej. Ja, hej. Jo, du, jag har tänkt, det behöver ju inte vara något vräkigt kontor. Bara det är ett med fönster. Du, följ med mig. Du ska ha stort tack för ditt mod. Men jag har kommit fram till att jag behöver hålla på filmen ett tag. Film? Ja, som du skickade. Du skickade inte mejl till mig igår? Nej. Nej, men jag har tänkt och jag har bestämt mig. Jag följer med dig till internutredningen, så berättar jag allt. Vad bra. Men som jag sa, vi avvaktar. Tills vidare. Och jag blir kvar där nere tills vidare. Ja, båten är borta. Han är inte här. Nej, då får vi vänta. Skitväder. Kom, vi går upp under tak. Kom. Har du tid att snacka en stund? Och har du din backup? Jag har ingen backup. Då ska jag ge dig en gratis lektion i polisarbete. Lek aldrig med de stora grabbarna solo. Vi kan ta en öl till Hanna. Damen ska också ha en. Kan inte sitta här utan en öl. Jag vet att det var du som gav oss Boris och hans kompisar. Och jag vet att de var 4 vid rånet. Men vi har fortfarande inga namn. Och tsaren, du råkar inte veta var han håller hus? Du vet att det du håller på med nu är väldigt diskriminerande. Du pratar med Bäckström men inte med mig. Du är inte Bäckström. Nej, jag är allt annat än Bäckström. Så olika är det inte. Han släpper heller aldrig taget om en utträde. Så länge det är hans egen, ja. Du tror att Bäckström stekte ditt tillslag? Jag tror ingenting. Alltså, han kanske säljer sig till en mörvel ibland. Att han skulle låta sig mutas av ett gäng ryssar som har hela poliskåren efter sig. Nej. Så dum ger det inte ens han. Vad är det? Ja, det är något i grejen nu, känner. Hej. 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 Nej, gud, förlåt. Jag hade faktiskt glömt att ni skulle komma. Ja, det är ingen fara. Pappa är ganska dålig idag. Jag tror inte att han kommer att orka prata med er. Nej, men det är, vi kan prata med dig istället. Ja, okej. Vi kan gå in här. Ja. Ni har katter här, va? Ja, 4 stycken faktiskt. Oj. Jedi blev alltså mördad. Men av vem då? Det är det vi håller på att utreda. Men... Ha? Och vad säger Daniel då? Han kommer också höras.
Sen förstår vi ju såklart om det är jobbigt att prata om din bror. Nej, men vi har ingen bra kontakt. Han blev adopterad av pappa när han var 10. Det blev ju inte lyckliga familjen direkt. Tillit. Det är inte Daniels paradgren. Jag kan fatta det i och för sig. Hans biologiska pappa övergav honom innan han föddes ens. Och Karin, för det var hans mamma, hon fick ju liksom jobba på och jobbade heltid och hon var väl aldrig hemma. Så det var ju som att han var helt övergiven som barn. Ja, pappa gjorde verkligen allt för att vara en bra pappa. Han hade väl inte satt foten på en båt. Ändå köpte han en segelbåt. Ja, bara för att de två skulle ha någonting att göra tillsammans. Pappa körde fram och tillbaka till scoutgården. Jag hade ju behövt ibland att han körde. Sjöscouterna? Ja, det var som Daniels andra hem kan man säga. Hade han några kompisar där på scoutlägret? Pratade han någonsin om en hackvin? Kan väl inte jag komma ihåg. Men Daniel hade väl inga kompisar. Han hade väl kompisar, men det gick ju inte att komma honom in på livet. Jag kunde inte, pappa kunde inte. JD var väl den enda som kunde. Så när hon dog, då tänkte jag faktiskt så här att... Ja, men att han blev som övergiven en gång till. Ska vi läsa lite? Vad blir det då? Tänk inte på det. Har Daniel gjort något? Men de frågade någonting om det var någon kompis han skulle ha haft i scouterna. Hackvin? Ja, så hette han. Är det han som har gjort något? Men jag vet inte, pappa. Nu ska vi se. Grönsakshandeln hotad. Så du menar att Hackvin och Daniel var bästa polare? Ja, hur nära de var vet vi inte riktigt, men de var på flera seglarläger ihop. Ja, men så via Daniel så lärde Hackvin känna JD i vuxen ålder. Och så blev de så pass bra polare så han tog med henne ut och segla. Vad fan, han kan ju ha mördat henne på båten. Fixa fram en husrannsakan på det fort som fan. Absolut, det ska jag göra. Så fort jag kan knyta honom till det där överfallet mot Edin. Hej. Så det är här du gömmer dig. Men pappa, vad gör du här? Du ringde och föreslog lunch. Suttit en halvtimme och väntat. Förlåt, jag glömde. Det har varit så mycket med utredningen nu så... Hörde att du har varit uppe på Nova och pratat om tsunamipoliserna. Det är bra gubbar det där. Deras insats var enastående. Absolut. Det var en ära att ha varit deras chef. Det var praxisfrågor bara. Det rörde inte mordet egentligen. Pappa, jag är så ledsen. Det har varit så mycket nu med... Utredningen. Hoppas bara det inte blir en besvikelse. Se. Hur länge brukar han vara borta? Jag vet inte riktigt. En gång så seglade han runt hela jorden. Ja, det kan vi inte vänta på. Vad gör ni här? Nej, Vem är det? vaktis. Han är så äcklig. Evert Bäckström här, polisen. Du kanske känner igen mig från TV förmodar jag. Det här är Edvin, en av era sjöscouter. Ni vill inte ha en massa löst folk här. Inte efter igår. Löst folk? Vad hände igår? Vi hade inbrott här. Aj då. Jaha.
Var var det någonstans? Det är en av de andra byggnaderna här nere. Har ni polisanmält det? Ja, det får du prata med Hackvin om. Vänta, jag pratar med det här. Var hittade jag den där Hackvin? Han är ute med båten. Ja, men vänta lite. Har du någon aning om när han kommer tillbaks? Nej, tack för hjälpen. Du, vet du vad? Jag kan följa med dig ner och titta på huset där det var inbrott. Vi kanske kan hitta några spår så vi kan få tag i dem. Jag är ändå polis, vet du. Du, sätt igång och gör upp en eld eller något, du som är scout. Så vi kan få fart på de här korvarna här. Okej? Hej. Du är ju ett riktigt pyromanämne. Ja, du Edvin, det är inte varje dag man får sitta så här och mysa nu för tiden. Nej. Pappa hatar utflykter. Gör han? Det tror jag inte. Han bara jobbar. Trots att det är sommarlov. Ja, men jag tror att han jobbar för att du ska ha det bra. För att han är rädd om sin familj. Han vill att de ska ha det bra. Men det är väl inte så lätt att vara barn. Och det är fan men inte så lätt att vara pappa heller. Ska du bli det nu? Montina? Du, nu får du ta och hålla reda på din korvburk där borta. Här, ta med ett par korvbröd. Ja. Titta, de ser ju färdiga ut. Ska se om jag kan ta en. Titta vad bra det där går. Annika Karlsson heter jag och kommer från polisen. Den här mannen var här och käkade lunch igår. Känner du igen honom? Du får prata med Sonja. Sonja... Ja, hon är inte här. Okej. Men hon kommer lite. Hon kommer senare idag? Okej. Jag kan ta en titt i den där så länge. Tack. En öl? Ja, tack gärna. Och en vodka till? Nej, det är bra. Eller vänta, jag kan ta en liten 4. Ja, tack. Varsågod. Och en vodka. Tack. Vad var det för skattjakt han höll på med där i Hackvin? Hon brukar leka sjörövare. På Ofärsjön? De brukade segla dit och tälta och bada. Och så lite de kölhalning där vid djuphavsgraven. Det var där de hotade med att slänga i dig. Fjärden till djupaste punkt, säger Hackvin. Ofärsjön verkar vara en riktig äventyrsö, men där fick inte ni vara. Nej, Hackvin bestämde det. Han kommer nu. Ja, men då får du springa iväg och gömma dig någonstans. Jag plockar undan. Varför då? Därför att jag ska skrämma skiten ur honom. Kan inte jag få med? Jag vill också skrämma skiten ur honom. Jag kan ha hittat nålen i stacken. Han har ingen båt, men han är straffad för vapenbrott. Och dessutom, han har arbetat hos sjöscouterna i över 40 år. Kom ihåg att du låter honom få syn på dig och sen springer utan bara helvete. Och tycker att det börjar bli för läskigt så... Ropa på dig. Perfekt.
strunta i mina grejer. Fattar du det? Så där, Hackvin. Nu tar vi det lite lugnt här. Varsågod och slå ner. Vi ska snacka lite, du och jag. Vi ska snacka om Jahidi. Har du sett henne förut? Vem är det? Det är ingenting du känner igen? Hej. Edvin. Så, vad säger vi om det där? Den där trodde du att du hade tagit tillbaka. Du ser trevlig ut där, Hackvin. Men svårt att tro att du gick under smeknamnet Pisskvinn. Vilket jävla smeknamn. Ja, Pisskvinn. Men det fick du väl eftersom du pissade i sängen varje natt. Pinsamt. Ja. Men vad fan, det kan ju inte ha varit så lätt. Var på scoutläger hela sommaren ensam, nedpissad, mobbad. Måste ha varit fantastiskt sen när Daniel kom och tog ditt parti. Och sa att pissa på sig, det kan väl vem som helst göra. För det var inte så konstigt om du började se upp till honom. Ja, prata som honom och klä dig som honom. Och sen när han gifte sig med den där kalaspinglan så skulle du ha henne också. Fuck! Förlåt. I'm so sorry. I mean... Du tafsade på henne och hon blev vansinnig. Och du förstod att det där kommer Daniel få veta. Och det fick ju inte hända. För då skulle han ju säga upp er vänskap, som var det viktigaste du hade. Så du hade inget val. Du mördade henne. Det är ju helt... sinnessjuka fantasier. Ofärdsön. Du och dina polare hade någon slags skattjaktslek där. Och vid något tillfälle så gömde ni en burk med pilsnerkorv. Den har vi nu hittat. Burken. I en igenväxt jordkällare. Och på samma ställe hittar vi Jahidis kropp. Du dödade henne. Du gömde henne i din hemliga jordkällare. Ett ställe som bara du kände till. Erkänn. Jag kan inte erkänna någonting som jag inte har gjort. Nej. Erkänn nu, annars så... Annars, vadå? Vad ska du göra? Ska du skjuta mig? Någon som kidnappar små barn är väl inte värd så mycket bättre? Jag har väl inte kidnappat någon? Erkänn. Varsågod, skjut mig då. Skjut då! Det är ju du som åker in. Jag åker in? Ja, varsågod Edvin. Skjut du då. Barn åker inte i fängelse. Skjut honom för fan. Skjut skallen av honom för fan. Sinnessjuk. Skjut skallen av honom. Ta det lugnt. Edvin, ta inte på det lugnt. Skjut skallen av honom. Var försiktig med den där. Barn åker inte i fängelse. Skjut honom. Edvin, ta bort fingret. Skjut honom för fan. Edvin! Skjut honom. För fan, helt sinnessjuk! Ska vi springa efter honom? Nej, låt han hålla på. Bra jobbat Edvin. Det har varit jättemodig idag, grabben. Bra jobbat. Det är fullständigt vansinne att ta med en minderårig på en sån här sak. Nej, Det har inte varit några som helst problem. det har gått jättebra. Vi har haft full koll här hela tiden, eller hur? Sund? Ja. Det här är Sund. Det var han som berättade att Hackvin tydde sig till Daniel när de var små. Ja, de hade sina grejer ihop. De där tre. 3, så är det. Ja. Var det de här 3? Ja, det där är Daniel. Och det där är Hackvin. Och den tredje? Det är han som är på tv med dig. Thomas Eriksson. Ja, men vad fan, får se. Ja, men vad fan. Den vägen vill du inte gå.
Är det Bäckström som är problemet så går det att bli av med det. Nuden Severin. Han hatar Bäckström. Nej men tjenare. Det var ju du som skickade filmen. Filmen? Vilken film pratar du om? Jag fattar inte. Du erbjöd mig din hjälp för att få bort Bäckström. Och nu fattar jag varför. Du var ju scout tillsammans med Daniel Jonsson. Ja. Ja, det kan jag väl erkänna. Att jag var sjöscout för 25 år sedan. Tillsammans med några som jag inte sett röken av sedan dess. Men då är frågan, vad är straffskalan för det? Du, passar dig jävligt noga nu. Så fort jag får bevis på hur du är involverad i det här. Då jävlar. Tack. Då är jag informerad om det. Runt och mitt hår blir värre och värre. Det slog rakt ut. Jag tycker det låter som en helt underbar dag att få åka båt. Ni borde gifta er. Skål! Skål på Kloppa på ingen för att polisen är här. Polis och drickar, det känns det. När ska man annars... Alltså när man jobbar hela tiden, när får man ledig? Du ville prata med mig? Ville jag? Ja, om lunchen. Ja, vad bra. Tack. Känner du igen den här mannen? Ja, han var här igår, ja. Ja, vad bra. Det visste jag i och för sig redan. Men vem är det han brukar vara här med? Igår var han här med en man. De satt där borta. Med den här mannen då? Ja, han från TV. Han var också här. Han satt vid bord 8 och åt borst. Hon åt köttsallad. Vadå hon? Ja, han var här med en kvinna. Var det allt eller? Tina! Tina? Vad fan är det här? Vad vill ni? Hur fan kom ni in här? Ni håller på att jaga oss dag och natt. Det är tröttsamt, både för oss och er. Så vad sägs om att vi gör upp i godo istället? Här kan du dryga ut din polislön med, mot att du håller oss informerade. Om rånarutredningen. Jag har ingen jävla insyn i Skitsnack! Skitsnack. Du har ett enkelt val. Antingen blir du bra mycket rikare här och nu. Eller så dör du. Här och nu. Allvarligt talat, ta det lugnt. Jag har Så du tar pengarna?
Bra val. Jag gör precis vad fan som helst, bara han inte skjuter mig! Res på dig. Skjut mig inte! Ställ dig upp, sa jag! Du är fan pinsam. Что за мужики в Швеции? Прости, пожалуйста.